linje 19 mot Hagsätra ankommer om en minut. Vad hade John Watts gjort? Alltså han hade skrivit screenplay eller? Ja, men jag menar på Sam Raimi-filmerna måste han ju någonting annat. För Sam Raimi var ju regissör. Alltså det var inte så här. De var extremt tråkiga. Tor 2 är ju också så här, den är ju dålig på riktigt, men den är typ så dålig att den kanske blir lite rolig också. Den här var bara tråkig. Det fanns ingen underhållning i det. Och jag ville verkligen att det skulle vara bra. Det är väl den första kvinnliga leaden i en Marvel-film.
inte jättekonstigt, för de har ju fan spottat ur sig typ 100 stycken. Och det är väl inte konstigt tyvärr, det är liksom hela skit. Nästa, Enskede gård. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Då har han gjort Batman Forever. Oh, yes.